So you say all you wanna be is remembered. I'll make you go down in history. So you say all you wanna be is remembered. Let me make you go down in history, baby. Let me write you into history, darling. Let me sing you into eternity. Nobody has done this before. It's, I don't have words. Hon är en jätteviktig röst för oss alla. Det är mer än musik, kan jag säga så? Det är mycket mer än musik. Det var bara känslosamt. Det gick rakt i hjärtat. Det var bara så här, det var så mycket energi. Alltså, det var så, ja, det var magiskt. Ja. Det ger mig energi, positiv energi. Vilken kraft, vilken power, kvinna. Det är så viktigt det hon gör för att skapa den här plattformen för oss som inte annars är självklart.